kommer in mot Kalili. Torsteinbø är innanför honom, Alenius utanför. Här kommer in Alenius. Torbjörnsson emot honom och det är Torsteinbø som får chansen. Och Lars Cramer gör en mycket vass fotparad. Batta med nästa inlägg. Som är hörna Hammarby. Vilken chans för Fredrik Torsteinbø och sicken fin räddning av Lars Cramer. Ja, vi ser en Torsteinbø-steket. Fri från bara några meter, och vi ser också, titta på reaktionen på Cramer. Den där var skön efter jättetavla mot Elfsborg senast. Oj vad skön den där var, rädda från honom.